Mellan 2017 till 2018 pågick After Darks stora avskedsföreställning med folkkäre artisten Christer Lindarv, 69, i huvudrollen. Då hade stjärnan varit en del av succégruppen i flera decennier. Numera har Christer tagit sig an en helt annan roll kring arbetet med After Dark. Och även om Christer för länge sedan passerat pensionsåldern finns det inga planer på att dra sig tillbaka. Lindar fortsätter arbeta med det han älskar och erbjudandena fortsätter att välla in till stjärnan. Faktum är att nyligen fick artisten ett stort erbjudande från SVT men tvingades tacka nej på grund av det viktiga jobb han redan har. Rupphålls Drag som har blivit en stor tittarsuccé utomlands kommer nu även till Sverige. I programmet får vi följa kända dragshowartister tävla mot varandra i en rad olika utmaningar. Rupols Race startade i USA 2009. Där sänds nu 14 säsongen och andra varianter har gjorts sig bland andra Thailand, Chile, Kanada, Holland, Storbritannien, Spanien, Australien, Nya Zeeland, Frankrike, Filippinerna och Italien. Än så länge är den svenska versionen av succéprogrammet i startgrupperna, men SVT har redan skickat ut en förfrågan till just Christer Lindarv om att medverka. Men för alla som sett fram emot att se stjärnan i programmet får nu ett tråkigt besked. I ett inlägg på sin Instagram skriver Christer att han tvingats tacka nej. Stort tack SVT för att ni ville ha mig, men jag har beslutat att inte medverka i svenska versionen av Rupols Jag har fullt upp med mitt cab after dark koncept. Och tack alla ni som skrivit och önskat se mig i programmet. Stort lycka till med projektet, skriver han. Efter beskedet får Christer mycket stöd från sina fans. Medan många tycker att han tagit rätt beslut att tacka nej, skriver flera besviket att de hade sett fram emot att se Lindar vid programmet. Men vad tråkigt du skulle passa perfekt punkt det är ingen som du i After Dark. För det saknar man, jag tycker att du ska tänka om, skriver en person. Åh vad synd, du skulle ha varit bäst, skriver en annan.